Jag ville bara hoppa höjdhopp, men jag gick ju och var rädd hela tiden. Det hade inte behövt vara så. När vi var hemma hos honom så fick jag gå in i badrummet och klä av mig. Det hade inte behövt vara så. Min pappa hade sina händer innanför mina trosor varje natt innan jag somnade. Det hade inte behövt vara så. Jag är en av dem. Jag med. Första gången jag åkte på en tävlingsresa så var jag tvungen att bo på samma hotellrum med honom. Och då tog han mig mellan benen. Där barn finns, där finns pedofiler. Jag var ju aldrig rädd för honom, för han var ju min pappa. Och jag trodde att han älskade mig, att han uttryckte kärlek på det här sättet. Det var en nära vän till familjen. Och han skulle hjälpa mig att bli man. Om jag hade lärt mig integritet i skolan så hade inte det här behövt hänt. Om någon hade frågat, det var allt jag hade behövt. När det hände mig när jag var i 10-årsåldern så hade jag ingen att prata med och jag visste inte hur jag skulle berätta det. Om inte vuxna pratar om det här, hur ska då barn våga? Hade klubban haft tydliga regler hur tränarna får umgås med barnen så kanske det aldrig hade hänt. Hela min barndom förstördes. Kastas jag bara i papperskorgen liksom. Makthavare kan göra skillnad. Utbildningsminister Gustav Fridolin. Det är dags att göra integritet som obligatorisk undervisning. Idrottsminister Gabriel Wikström. Se till att klubbarna har klara riktlinjer vad de ska göra. Om de inte sköter sig så ska de inte ha några bidrag. Du är makthavare i dina barns liv. Våga se. Våga fråga. Vuxna som blundar sviker. Vuxna som inte pratar sviker. Vuxna som ser någonting och inte agerar sviker.